Vad kul, Peter! Du är en riktig stjärna! Sitt. Vad kul! Ja. Och titta vilken fin den. Grattis din gamla ur. Det gjorde du snyggt. Ja, vad fint. Ja. Vilken röding, vilket fiske. Wow. Fan vad fina var. Hoppa ur håret. En till. Ja du Bengt, nu kanske du har ditt livsröding på. Fan vad roligt. Fin. Den är riktigt fin. Ja, grattis, grattis. Oh, nu är jag lycklig. Resan är räddad. Jajamensan. De här nissarna tog jag inom loppet på 5 minuter säkert och sen har jag fått flera stycken till som har lagt tillbaka. Ja, det är helt underbart. Ja, vilket fiske det blev. Rätt för det var så började det vaka utav helvete här utanför. Stora fina rödingar och en öring fick jag till och med. Jag är mitt i den här vakfesten så jag tänker fortsätta fiska ett tag till. Jag kan inte sluta, det är så förbannat roligt just nu. Hoho! Så där då var det dags igen. Då har en av sjöns underbart feta stora rödingar låter sig luras. Och det här känns för himla kul. Den där väger drygt 1,5. Tagen på en klinkhammer. Ja, det känns härligt.